kamu tā vēl? Det är ganska normalt. Ja. Oj. Där tappade jag med det. Lag, de tycker, det där tycker jag är... Där. Bra jobbat Emil, drick nu också emellan.
Nicke. Bra Nicke. Du skulle jaga på mer där. Nej, precis, de är för sent. Nej, nej, stopp nu. Nej, han fick nog fan. Jag vill inte att jag lantar för mycket och jag vill dricka mer. Nej. Oj! För helvete. Oj, jag kan inte rå! Oj, bra Nicke! Han är fan på kicken! Det är klart, det är lite sen. Bra där kill. Pass, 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 pass! Oj, oj, oj! Nej, han tappar den. Vi kunde göra bättre. Pass. Pass, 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 pass! Det är lite så det är... Det har varit lite... Ah, tappa, Jonna, tappa! Men vad i... Else 4! Kom igen, det är inte fart, Jonte! Det vinner en nyspåse. Jobba nu offent! Knäskydd då. Han har inte täckt sitt knäskydd. Ja, den blev bra. Det är skyddet som finns där. Det är pass. Med flagg. Jag fick tillbaka den. Lyckas ta sig ur de där jävla lägena. Han är stark framåt här. Han är inte där snabb och jag. Kanske får de att in. Pass, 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 pass! Jag Ludde! Bra Ludde! Oh!
utanför. Åh, hallå!